Idag blir det en väldigt tråkig dag för Emali och Copper. Jag ska sticka till Nicolas och hushållerskan är sjuk, så nu blir det tyst, tyst hus för dem. Nu är Nicolas 20 år. Han är nu på tredje året på college, har ett år kvar. Vad behöver en college-student? Donuts. Jag har toapapper, jag har hushållspapper. Brownies. Och sen köpte jag lite pretzels. Jag har även köpt lite, som vi säger här i USA, mellanöl. Jag brukar ju komma med nya kalsonger, men den här gången hade jag inte tid. Vi har ju erfarenhet hur det sett ut i hans förra hus där han har bott. Hans dorm var förskräcklig med en ekorre mitt på golvet. Så vad kan jag egentligen förvänta mig i det här huset med fyra killar? Är det här en cool mamma som kommer att leverera mellanöl till sin son? Ja? Då sticker vi. Jag tror Nicolas har det bästa av båda. Han är den yngsta och han är den enda sonen. Så han har ju lindat oss alla runt sina fingrar. Hela hans hand är fylld av mig, Cam, Sara, Hanna och Emma. Och han har blivit så lång och så gullig och har så tjockt fint hår. Hey mom. Hey son. I love you. You look great. Huh? You look great. Nej, jag är väldigt stolt över honom och det finns inget bättre än att ha en familj. You haven't been to this house, have you? No. And I'll give you the tour then. How fun. Super fun. Welcome to my house. Thank you. We had a huge cleaning session before you got here, so. Oh, you guys did? Yeah. So it you must... might be surprised. Yo. Yeah. You guys met my mom, right? So this is where you guys live? Yeah, yeah. Well, oh, it's so dust. Is there a lot more sand? Yeah. Are you drinking beer already? Yeah. Oh, I think you guys say we should crack them. Så fort jag tittade ner på golvet och tänkte nej. Va? Jag fattar inte hur de tänker. Are you honestly drinking beer? Yeah. Oh my god. Yeah, this looks fun. This is the kitchen. Oh. I told you we just went to college. It looks fun. Oh my god. You want to see my room? Yeah. Oh, but it's still nice, Nico. Family photo. Yeah. Oh, Nico. You like it or no? Oh my god. What? I just don't get it. What do you mean? You should have seen it before then. Oh my god! The stove, Nicker! Yeah, we just cleaned it too. Man behöver inte säga så mycket hur ser det ut här. Men oss emellan, jag fattar inte. Är det här rent? Men han är ju söt och duktig, så... Definitely the best thing about my mom visiting is the cleanliness that happens. Like, this morning we thought, okay, like she's gonna like it, she's gonna think it's super clean, she's not gonna have to do anything. It's not that messy. And then she gets here, notices every little thing that's out of place, cleans the entire house. That's nasty, Nico. All right, can we stop cleaning, Mom? This isn't no, no, I'm just gonna clean right there. All right, we don't have the stove? Yeah, put the stove back together. Do you have a sweeper? Yeah, right here. I mean, you got all the tools. You got the brain. What's missing in the between, son? The effort. The effort, yeah, yeah, yeah. Jag är så stolt över honom och jag ser tyvärr inget fel. Så jag är väl en sån där blinded av min son. Ser ni något fel? Helvetes. Jag är dålig på att städa. Men nu är det borta. Jag har diskat upp allting. Och dags att beställa lunch. What did you order? I got this really good bowl. They always say like the oldest sibling kind of gets it the hardest, and I definitely think that is true because my sister Sarah was not allowed to do anything. Just the strictest parents ever to her. Hmm, smells weird here. Are you a weed smoker? Sometimes at night, a little bit. Yeah, yeah, yeah. Yeah, now it's legal, yeah. So. Yeah. And then for me, it's kind of like Ben's room, fun. A lot more laid back. But I'm humble about it, you know. Well, this has a crisp smell, so you don't smoke weed.
No, when you go to bed. No, no, no. Neither do I. No. I promise. I trust you, son. Jättekul att titta och se hur de andra bor. Det är bara att acceptera att det är så här. Eller att det är kanske lite stökigt. Men jag tycker det är rent ändå. Jag tror alla gör så gott de kan. This one's yours. Mm-hmm. Fun. Yeah, I'll take it. Do you have an ice cold one? Yeah. Our whole mentality is kind of like work hard, play hard. So we'll go Monday, Tuesday, Wednesday of just intense studying. And then to blow off steam from all that, we'll do parties from like Thursday, Friday, Saturday, Sunday. And then recycle that. Oh, this is so nice. Yeah. Thank you for having me. No, no doubt. I never really hung with college guys. Jag och Nicholas är ganska roliga tillsammans och kan verkligen fräsa till det. Det är kul att jag ibland får visa min coola sida till honom. Du vet, man kanske svär till eller säger något kul eller halsar en öl. Bara man öppnar. Det är väldigt kul. Och han... Nej, men det är... Ja, I love it. What to say? Cheers, guys. Happy graduation soon. Good beer.